Hej och välkomna alla tennistjejer som var med på lägret i Katrineholm i höstas. På den här YouTube-videon kommer vi att visa de uppvärmningsövningar som vi genomförde gemensamt. Börja uppvärmningen genom att först jogga 5-8 minuter runt en tennisbana. Sedan genomför övningarna i en följd. Händerna rakt ut på sidan. Försöker gå upp så långt ni kan med hälen mot den andra foten. Börja långsamt och ett tag. Kan ha bättre och bättre rytm. Och gör 12. Försök kom lite längre för varje gång. Att det är en hållning. Det är bara ett. Så långt som möjligt. Axlarna bakåt. Neråt. Haven inåt uppåt. Stort utfallsteg bakåt. Ställ över där. Fortsätt med. Thank you.
Fingrarna lite innanför fötterna. Tyngden på främre delen av foten och lite på insidan av skotum där. Så hoppa ni. Tack för ett bra läger och lycka till med din tennis. Vi hoppas kunna få se dig igen nästa år, säger Magnus Johansson, Peter Reimer och Sara Skagegård.